Varmt välkomna till ABF:s första samtal på bokmässan 2016. Jättekul att vara här. Jag heter Sandra Tuvesson som kommer moderera det här samtalet idag och några till samtal under helgen. Jag har jobbat som journalist i många år på bokförlag och nu låter det lite bättre. Tack så jättemycket. Vad bra. Hej. Jag har äran att presentera här idag samtal om näthat. Detta alldeles för viktiga samtal egentligen som vi inte borde stå här och hålla kan jag tycka. Men som vi verkligen behöver göra. Vid min sida har jag Rebecca Bolin. Varmt välkommen. Du är frilansjournalist, författare och instruktör i feministiskt självförsvar. Just det. Det är en applåd, det är värd en applåd. Välkommen Rebecca. Tack. Din senaste bok som vi ska tala om idag kom i våras om näthat, hot och hur du skyddar dig. Boken är en genomgång av hela hatspråksdebatten kan man nästan säga de senaste 10 åren. Vi återkommer till dig strax. Jag säger också varmt välkommen till Jenny Milewski. Tack så mycket. En applåd även för Jenny tycker jag. Härligt. Du är författare och copywriter. Du debuterade 2012 med den kritikerhyllade skräckromanen Skalpelldansen. Nu är du aktuell med den skönlitterära boken Den tusende följaren. En roman om följare i tusentals online. Där man kan tänka sig att illasinnade knycker ens konto och låtsas att vara en person i fråga. Och vad händer då? 17-åriga Stella drabbas av detta. Det är en gastkramande bild av Sverige idag med mobbning, olyckliga familjer, maktlösa skolor och trösten i den virtuella världen. Ni har helt 2 olika ingångar till ämnet idag. Rebecca, du undervisar rent praktiskt, mer forskningsbaserad och pratar om samhället medan du, Jenny, tittar på fenomenet utifrån liksom individens perspektiv på ett helt annat sätt där näthat som kanske inte egentligen är tänkt att vara näthat eller bli mobbingssituationer blir näthat i sig. Kan inte ni båda två börja och berätta lite om era senaste böcker och hur ni kom in på att utveckla de två? För mig började det faktiskt här på bokmässan när jag hörde Maria Sveland prata om sin bok Hatet, om det hat och hot som hon hade blivit utsatt för och bestämde sig för att skriva en bok om det. Då blev hon intervjuad här på mässan och fick frågan, men när du har gått ut och pratat öppet om det du är utsatt för och många andra gjorde det i ett program i Uppdrag granskning, vad fick det för effekt? Det var Åsa Bäckman som ställde den frågan och då svarade Maria Sveland att det gav en väldigt positiv effekt. Jag tror hon sa att 80% av det hat och hot hon hade utsatts för bara försvann när frågan kom upp på dagordningen och folk började prata öppet. Och då hajade jag till att vi sätter ljuset på någonting, tar upp det, diskuterar det, berättar hur känns det att bli utsatt. Det får en positiv effekt. Och då var det meningen att jag skulle göra ett lite större reportage om frågan och jag kunde inte riktigt släppa det för jag intervjuade fler och fler personer som var utsatta i Sverige och också i andra länder för att dra liksom slutsatser. Vad spelar roll? Vad är det som gör att man kan stå kvar när man blir utsatt? Vad behöver man? Vad behöver människor runt omkring göra? Vad behöver polisen? Vad behöver samhället göra? Så jag grottade ner mig i det och till slut så blev det den här boken Tackla hatet. Och samtidigt då som frågan är ju jätteallvarlig och drabbar väldigt hårt så finns det ju någonting positivt där. Det finns en hel del vi kan göra och som kan vända skutan. Du har ju verkligen tagit till dig det här som Maria då pratade om också, att prata om det. Tidigare så har det funnits en tanke om att nej, men vi ska inte låtsas om det här, vi stoppar det under mattan så finns det inte. Medan du verkligen är övertygad om, som jag har förstått det. Ja, det ligger liksom i tiden. Åsa Lindeborg sa när jag intervjuade henne i boken, hon är ju en av dem som har varit väldigt hårt utsatta och som var ganska tidigt ute att prata öppet om det. Hon sa så här, första gången hon skrev i Aftonbladet och berättade om sin egen utsatthet så säkerhetsavdelningen varnade henne, polisen varnade, alla sa det här är dumt, du kommer att bli ännu värre utsatt.
Det blev precis tvärtom. Och efteråt så bad polisen henne om ursäkt. Och polisen har ändrat sina riktlinjer. För det fanns en tanke att den som får uppmärksamhet blir liksom stimulerad och triggad av det. Och kommer att få en massa efterföljare och situationen riskerar att bli värre. Fortfarande kan det finnas vissa fall som är så. Men det är en bedömning som polisen ska göra. När det är förövare som inte bara ägnar sig åt ord utan också kan vara beredda att gå från ord till handling, då kan det ju finnas verkligt farliga situationer. Men i de allra flesta fall så är rekommendationerna från polisen och från säkerhetsexperter att man ska prata öppet. Och det är också det som många, när man gör det så får man ju också i de flesta fall väldigt mycket stöd i sociala medier. Inte alltid, och det man kan se också som... Människor börjar förstå mer och mer att den som är utsatt behöver stöd, och det stödet spelar jättestor roll för att parera hatet. Alexandra Pascalido, som jag intervjuar också i boken, hon var ju oerhört tidigt ute, hon var ju före hela hatdebatten och skrev en bok om vad hon var utsatt för, ett fruktansvärt rasistiskt hat när hon blev programledare, en av de första programledarna med ett icke-svenskt klingande namn. Och så skrev hon en bok om det, och det hela slutade ju med att hon inte fick något stöd. Hon fick inget stöd från facket, inte från arbetsgivaren, egentligen inte från någon, och hon fick gå från TV för att det blev så jobbigt att ha någon som var så hotad där. Och sen så småningom när debatten tog fart så blev hon knappt ens inbjuden att delta i debatten. Så att det finns ju jättemycket kvar att göra, kan man säga. Ja, Becka, vi ska återkomma till vad du tycker att samhället bör och ska göra lite mer. Men jag skulle vilja att Jenny berättar om ingången till din berättelse. Ja, jag fick idén till den här boken faktiskt också på mässa, inte här. Tänk vad som händer här. Vi har fyra dagar framför oss av magi. Ja, precis. Men inte på här faktiskt. Inte okay. På den här mässan. En annan mässa. Utan på en mässa som heter Comic-Con i Malmö. Där jag var inbjuden för att hålla ett föredrag om den boken som jag hade skrivit då. Och då hade jag min 13-åriga dotter med mig som skulle lyssna. Och när vi är på väg in på den här mässan, för det var bara en del av den här mässan var Splay TV som har några av Sveriges största YouTubers. Och när vi är på väg in på mässan så börjar min dotter svettas och skaka och säger Tova Helgesson går bakom oss. Tova Helgesson går bakom oss. Och jag vänder mig om och tittar, och där går det en tjej som ser precis likadan ut som min dotter. Som är ungefär lika gammal och ser, och som märker på dem runt omkring också, alla blir helt hysteriska när hon kommer. För det här visar sig ju då vara en av Sveriges största YouTubers. Hon har, Tova Helgesson har väl kanske 200 000 följare som ser allting hon gör, och där hon är en jätteviktig del av deras liv. Och på hela den här mässan så var det så, den montern så stod det tonåringar och skrek hysterisk i beundran över andra tonåringar. Och då väcktes den här tanken, hur är det att vara tonåring, 16-17 år, och ha ett liv på nätet där man följs av kanske 50-100 000 personer som tycker att de har en personlig relation med en, där man får jättemycket kärlek och så, men där man också är helt utsatt för hat och såna, alla känslor som sånt kan väcka, av avundsjuka och sexism och allting sånt. Så det är ju många av de här stora bloggarna och YouTubers som har vittnat om att det är en del av deras liv. Att finns man på nätet och är personlig så blir man också utsatt, och att man är nog ganska... Och då tänkte jag så här, hur känns det? Och hur, vad gör det med ens identitet om det som är... Jag är det som finns på nätet och någon annan förvränger det och stjäl det och börjar hata det. Då har man ju inte så mycket kvar av sig själv. Och visade ju sig när jag liksom kollat i det här researchet att det finns inte jättemycket hjälp att få. Ens föräldrar kanske inte ens fattar vad man håller på med där på nätet, och det är väl bara att sluta. Polisen kan inte göra så mycket. Media, det som är, en sak som händer i min bok är att hon gör en video där hon försöker försvara sig mot det här näthatet. Aftonbladet plockar upp det för att få klick, varpå det sprids 100 gånger till och hon får ännu mer hat.
för att det lyfts upp. Det blir en ond cirkel. Det blir en ond cirkel. Ja, en ond cirkel. Och hur ska man förväntas hantera det när man är 17 år? Så det är ju det min bok handlar. Att ta, och jag tror i kombination med det här liksom makroperspektivet och vad vi ska göra och så vill jag bidra med liksom historier. Så, hur ser det ut på individplanet? Hur arbetar du i researchmetoden? Vilka har du intervjuat? Dels har jag tagit igen mig oerhört många timmar i YouTube. Du lärde känna Splay. Jag har två tonårstjejer som har läst vartenda kapitel och vi har diskuterat. Det finns många av de här stora YouTubers som har vittnat om hur det fungerar och vilket hat de får i, som jag har satt mig in i. Jag har varit tvungen att sätta mig in i ganska mycket i fenomenet catfishing, som handlar om att man tar någon annans identitet på nätet. Vill du berätta om ett sånt exempel? Det var faktiskt ett fall i Helsingborgs tingsrätt, en dom är för inte så länge sedan, som var en tjej som var aktiv på sociala medier. Jag tror hon spelade lite, la upp filmer på YouTube och så. Hon var ingen stor YouTuber, men ganska aktiv och många som gillade henne. Och då var det en annan tjej, lite äldre, som blev så avundsjuk på det. Så att hon tog hennes liv, hennes bilder, allting, började göra profiler på datingsajter, vilket hände Stella i min bok också. Hon gjorde sajter på Badoo, där hon började prata med killar med då, under den här andra tjejens identitet, med hennes bilder, med saker som hon hämtade ur den här andra tjejens liv. För att idag så det här att vara personlig på nätet och privat, det är så man får följa dig. Det är liksom en del av livet. Men då vet ju andra som inte känner mig väldigt mycket om mig. Det kan man ju känna igen själv sådär. Man träffar någon som man har på Instagram och vet allt om deras katt och barn och så, fast man aldrig har sett sig i verkligheten. Ganska udda. Och så att den här andra tjejen kunde ju använda allting och lägga till saker som hon tyckte var spännande, som att den här tjejen hade en misshandlande pojkvän och sådär. Så hon förstörde den här tjejens liv helt och hållet. Men det blev en dom för ofredande till slut. Men det finns många sådana exempel, och tyvärr så är det ju ganska enkelt. Jag blir glad när du säger att det blev en dom i alla fall. Ja, I mitt tidigare arbete så jobbade jag på regeringskansliet hos en minister och satt med polisens hatbrottsenhet bland annat i möte. 6 personer är de, nationella hatbrottsenheten. Ingen jobbar aktivt med näthat. Ingen. Och det är skrämmande. Och då har vi en situation som inte är ny i Sverige vad gäller det här. Jag har jobbat genom åren med författare och suttit i möten med Säpo och så vidare. Vi pratade lite innan ni gick på scen här om att jag vill fråga er om vad självcensur gör, både för en skapande individ och för samhället i stort. Rebecka, vill du säga lite om det här? Ja, jag kan ju säga så här, när jag skulle ut och träffa de allra mest hotade, de som också varit utsatta för fysiska påhopp, till och med mordförsök, till exempel internationellt kända författare som granskar maffian, till exempel Lydia Cacho i Mexiko, så tänkte jag så här, ja, men nu träffar jag någon slags superwoman. Hon är så jävla tuff och hon står kvar, hon vägrar gå i exil och så. Men så var det ju inte. När jag satt där framför henne så hade hon knappt sovit den natten, och man frågar, är du rädd? Jag är rädd, jag vaknar mitt i natten med mardrömmar, jag är skräckslagen. Ingen som utsätts för hot och hat och våld går opåverkad. Alla blir påverkade. Varenda en, alltså här i Sverige, en vuxen, äldre, etablerad man som Martin Kleppke på Arbetet. Han vaknar med mardrömmar, han är rädd. Alla är det. Och vad undersökningar visar, så en av 10 journalister som utsätts för hot och hat överväger att byta jobb. Och det du pratade om Alexandra Pascalidou förut, jag intervjuade henne för ett år sedan. Då sa hon att jag började skriva om orkidéer för det är enklare. Jag får fan till och med hat när jag skriver om orkidéer, men det är enklare. Och vad gör det med ett samhälle när en av våra tyngsta grävande journalister säger en sån sak? Men Alexandra Pascalidou hon tog en time-out en period när det var som värst och det inte hade hjälpt att skriva om orkidéer. Men hon kom tillbaks, och förklaringen till att hon kom tillbaks, det är ju också att
Väldigt många människor reagerar på den här vågen av hat, tar ställning mot den, uttrycker sitt stöd. Så Alexandra Pascalido kände att det vände för henne. Hon ville komma tillbaks. Och jag såg en undersökning från LO som visade nu att spridning av rasistiska artiklar från hatsajter minskar jättemycket. Man jämförde förra året så delades de i snitt 500 000 gånger och nu var det nere på 130 000. Och jag tror att den här debatten om den som utsätts för hot och hat går inte opåverkad. Den har nått fram. Väldigt många förstår att även om någonting som kan tyckas harmlöst när det blir person på person på person i ett drev där någon är riktigt hatisk, att man ingår så som i en mobb. Det är fruktansvärt obehagligt att utsättas för och vi måste ta ett kliv tillbaka och titta på det, vägra delta i den typen av mobbar. Och det verkar som att det börjar gå åt rätt håll. Det är fantastiskt att du säger det, Rebecka. Jag blir väldigt glad av det. Och jag tänker, Jenny, genom litteraturen, den skönlitterära litteraturen som du gör, att fler människor kan ta sig in i en gestaltning och uppleva vad det faktiskt är som pågår. Att man faktiskt själv är en del av den större hatmobb utan att förstå det själva kan också skapa förståelse. Och vad som var viktigt för mig i den här är ju också att visa för Stella då, som inte får någon hjälp utifrån. Hon tar ju tag i det här själv till slut och faktiskt löser den här situationen, tar reda på vem det är och vilka motiv som ligger bakom. Att ge, alltså positivt, det går att göra saker också. Jag kan tipsa om ett som jag tycker är ett bra exempel, Linnea Claesson, som har ett Instagramkonto som heter Assholes Online, där hon lägger ut hat, eller ja, hat från män eller propåer, folk som prackar på sig på henne sina sexuella önskemål och vad de vill att hon ska göra och att hon kan få betalt för det och så. Och som bara vägrar att ta det i tysthet. Lägger ut det med jätteroliga svar som har spridits jättemycket. Det har blivit ett jättestort Instagramkonto. Lite säg igen vad hon heter. Hon heter Linnea Claesson. Linnea Claesson. Och Instagramkontot heter Assholes Online, där hon lägger ut sina comebacks på. De här, där hon bland annat kanske, och ibland till och med lägger hon upp när hon får dick pics och så, lägger hon tillbaka dem upp på deras vägg på Facebook eller skriver sig, ja men jag ser på din profil här att du har en flickvän och att din mamma heter si och så, vill att jag ska ringa till din mamma och säga vad du gör och sådär. Att man behöver, för det jag tycker är sorgligt är när särskilt tjejer, unga som är aktiva på nätet säger att ja, men det är så här det är. Jag är glad om jag får mer kärlek än jag får hat. Jag sorterar bort, det finns ingenting. Jag får bara ignorera det. Liksom. Kan vi göra som en sammanfattning att det hjälper att inte vara passiv. Att vi faktiskt kanske ser någon slags ljus genom att vi pratar om det. Och pratar om det mycket på olika sätt. Och man kanske ska lägga till i den sammanhang, det sammanhanget, prata om det är jätteviktigt och att närstående ser till att lyfta skulden för den som utsätts börjar ju ifrågasätta sig själv. Men också är det ju viktigt med resurser, inte minst hos polisen, att de gångerna som man anmäler någon som trakasserar en och det är möjligt att åtala, så får inte nätet vara ett laglöst land och då måste polisen ha kunskap, intresse och resurser, och där brister det ju idag. Och det gäller ju även arbetsgivare som har anställda som utsätts, skolor som har elever som utsätts. Det måste ju upp mycket högre på dagordningen och då är det kunskap, resurser, prioritet som måste till. Sen ska jag också vilja lägga till att vi har alla också ett ansvar att vi kan alla kämpa emot i kommentarsfält där våldet florerar. Att för varje hatfull kommentar så kan man faktiskt lägga en kärleksfull kommentar tillbaka. Det är väldigt uppenbart i den här Instagramkontot Assholes Online, för då kommer det alltid någon som kommer till, men det måste ju vara du som har gjort något fel. Det måste ju vara du som har fläkt ut dig så du får det här. Varför får du det här? Men då är det alltid fem andra så att säga. Men nu, skärp dig. Det finns också mätningar som visar att det spelar roll. Om det är ett kommentarsfält som aktivt modereras och där en moderator går in och skriver sakligt och diskuterar på ett sakligt och trevligt, man kan tycka olika, men man får inte vara
hatisk och personliga påhopp, då förändras jargongen, och de som bara vill, de så kallade nättrollen som bara vill ha hata och spygalla, de drar någon annanstans. Så det spelar faktiskt roll. En viktig signal till alla som har plattformar på något sätt, vilket många myndigheter och andra institutioner och kommuner och landsting också har runt om i landet. Tack för att ni kom. Rebecka Bolin, Jenny Milewski. Era böcker finns till försäljning här. Och jag ska också avsluta med att säga att de här två fantastiska författarna finns i ett gemensamt samtal imorgon, lite längre. G3 imorgon eftermiddag. Sök i programkatalogen. Klockan två. Om nätmobbning. Ja, då får ni lyssna i lite lugnare situation till dessa författare. Köp deras böcker, prata med dem, få dem signerade. 100 kronor. Tack för att ni kom.